Snyggt. Ännu en av Let's Dance-stjärnorna i årets säsong. Lotta Engberg är här. Mm. Det där var tjusigt, Lotta. Det är så fräckt att se, ja. Tycker jag. Du tycker att det är roligt att se dig själv? Tycker att du är bättre eller sämre än vad du trodde att du var? Bättre. Bättre? Ja. Faktiskt. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Och du har, men du har ju ändå haft en enorm utveckling, har du inte haft det från början? Jo, det, alltså, det har hänt saker. Och det är ju det fräckaste med allt det här med Let's Dance. Det är att det händer saker. Inte bara... nu har inte jag gått ner i vikt så mycket som du. Nej. Men du har garvat lika mycket. Vad sa jag? Vi har garvat lika mycket. För det gör vi hela tiden. Det är liksom du och jag. Det är åldringarna. nej, men alltså, det är en sån fräck resa mentalt att gå igenom det här. Och faktiskt bli bättre. Idag gör man ju inte saker. Man satsar inte så mycket på en sak under en så kort period och får vara med om... Nej, man blir lite dålig på golf och så blir man lite dålig på något annat. Ja, så slutar man med det liksom. Här kan man inte det. Man måste... Ja, det är jättefräckt. Nej, alltså. Det är full fart. Mm. Och idag så dansar du och jag. Ja, det är så roligt. Ja. Ja, men... Vet du, allvarligt, hade någon sagt för något år sedan sådana att... Vet du, Lotta, att om några år så ska du sitta... Du ska sitta i Steffos knä och smeka honom på bringan. Ja. Direkt sen TV. Nej, det tänker jag inte. Tänkt som en avsmak eller med liksom en viss... Nej, bara som en omöjlig situation. Men nu är den här. Så där gör vi också i dansstudio. Ja, men det där funderar man på som utomstående. Att det finns en väldig intimitet mellan... kanske inte mellan er som dansar, men med er partners där. Du håller ofta på att plocka på din danspartner. Här och men det smittar ju av sig. Alltså, för proffsen är ju kroppen ingenting. Exakt. Exakt. Mm. Det var ju en nöt att knäcka. Liksom, att tordas börja ta på partnern. Mm. Ja. Sen har inte vi börjat ännu på det sättet. Fast ändå lite mer törs vi nu. Jag tycker att våra gränser också suddas ut. Mm. Man håller på. Men betyder det då också att vi ännu inte har genomgått den här... Titta, nu blir jag lite osäker. Den här sekten, att vi har någon slags neurotisk förhållande till våra kroppar. Ja, tycker jag. Och du överdriver igen. Nej, men det ligger någonting i det. För mig var det en jättenöt att knäcka det här att kunna vara sån med en människa som jag egentligen inte är sån med. Mm. Fast det skulle jag nog kunna... Jag skulle kunna... Mm. Jo, det är ju så. Kolla, nu börjar hon skratta. Ja, men jag vill fixa det då. Jag fattar precis. Ja, fattar precis. Vi dansar ju ändå. Ja, precis. Ja. Nästa fråga. Ja, nästa fråga. Ja, och du har ju genomgått en liksom, stora händelser på den privata sidan. Ja, så du har blivit mormor gånger två. Och det är dina första barnbarn. Det är ju en fantastiskt stor händelse. Hur har du kunnat fokusera på det? Det är ganska roligt. Bara för två dagar sedan så tänkte jag att vi har fått välja ett årtal den här veckan. Mm. Som är det viktigaste årtalet för oss. Och så... Automatiskt så blickar man ju tillbaka och tänker på något viktigt årtal. Så. Fyra bugg, tänkte du? Ja, men nu valde jag inte det, men jag valde ett annat årtal. Men om jag nu idag skulle få välja årtalet så skulle jag faktiskt välja det här året. Mm. Med allt som har hänt. Jag fattar det. Åh, vad fint. Jag börjar gråta. Ja, men det är, om man blir så avundsjuk. Nu du visar bilder på dina barnbarn och då vill man ha det också. Ja. Det kommer. Du är så glad. Det kommer. Jo, jag hoppas att Nej, det kommer. Det är fantastiskt. Och det är... vad stolt man blir, glad och stolt och deras vägnar att de får vara med om ni har ju varit med om det, jag har varit med om det, att få bli förälder. Och det har gått bra. Det är vilken lättnad. Har du varit orolig innan? Faktiskt. Och jag är ingen orolig typ, men plötsligt så var det så pass viktigt att det skulle bli bra, och det blev det. Men din man har varit med också på fredagarna. Ja, men han gömmer. Alltså, han är ju så nervös. Nej, men han är ju med och stöttar då. Ja, men han vägrar sitta i publiken. Jo, det är sant. Mm. Men han finns ändå med där i kulissen. Och han är jättemed. Han hänger på mina... Men är du nervös? Jag är inte stabil, om jag säger så. Och det är ju jag normalt. Så det är ju en annorlunda situation. Men det har blivit minskat, bättre. Ja. Är du nervös? Nej. Jo, det tror jag visst du är. Tror du? Ja. Varför tror du det? Jo, lite tror jag att du... Uh-huh. Nu har ni den där blicken igen, att ni tittade så här på varandra. Ja. På ett så dansmässigt. Vi tittar i varandra. men ärligt talat, vill man inte åka ut? Ni har ju varit med i varje sjunde programmet nu som ni ska medverka i. Det är jättemånga. Dubbel feeling, tycker jag. Ja. Alltså egentligen, man skulle ju vilja få tillbringa påsken med
med familjen, eller hur? Jo, jag har beställt resa till Rivieran och en till Skottland. Men sen slår ju tävlingsjävlen till också. Ja, precis. Plus att man faktiskt, ser inte du fram och får lära sig ytterligare en dans? Mm, exakt. Vad roligt. Mm. Ja, men då, nu låter det som att ni inte vill att någon ska rösta för er. Nu får ni ju utnyttja tillfället här. Röstfiska. Han har ändå suttit precis varenda torsdag och fredag. Ja. Jag tittar på er varje morgon. Jag vaknar tidigt morgon. Så. Varenda morgon har han suttit och tjatat om detta. Jag kan vägra. Jag kommer aldrig be om det. Jag kan be det. Jag kör med en annan metod. Rösta på Lotta. Jag menar... Men vad händer efter Let's Dance då? Mm. Finns det ett liv efter Let's Dance? Det hoppas jag verkligen. Nej, men vi är faktiskt igång med Lotta på Liseberg. Mm. Och bokade artister och börjar sätta upp program. Sådär. Kan du släppa något namn? Nej, tyvärr. Nej. Får jag inte. Men det... Vilken säsong är det i ordningen? Det blir den sjätte säsongen i tv, men den elfte säsongen på Liseberg. I verkligheten. Mm. Häftigt. Ja, det är ganska kul, va? Ja. Men ryker hela sommaren då, semestermässigt? Nej, det gör det faktiskt inte. Det är ju nära hem då, plötsligt. Okay. Så att det är ganska skönt. Vi har sol i Galvik också. Ja. Mm. Kommer du bli liksom som Järvsö-klanen? Du kommer samla dina barnbarn och barn runt dig? Ja. Ja, bra. Skulle jag också gjort. Det går alltid att muta dem dit. Ja, men det är så vad heter bebisarna, vet du det? Jag vill inte säga det. Jag tycker det är lite så här privat. Ja, det har du. Det kan du. Men de heter inte Bo Stefan, kan jag säga. Nej, ingen av dem. Nästan ingen gör det inte faktiskt. Sex och Törnqvist heller. Men du, vi dansar ju tillsammans. Ja. Men sen dansar du själv också. Mm. Vad blir det då? Det blir jive. Mm. Det är kul. Ja, du har gjort det där. Jag gjorde det förra veckan. Ja. Det var ju toppen. Alltså, det är ju väldigt fartigt. Jag kan jämföra med typ en sån där knapp man trycker på ett löpband. Och så är det ett sånt pass liksom. Exakt. Mm. Man är alltså totalt upp i flås efter en och en halv minut. Roligt. Mm. Mm. Fast jag gillar ju faktiskt de stilla danserna bättre. Du, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Lycka till! Och ge honom en match ikväll, även om jag kommer rösta på båda. Men vi är lagkamrater också. Vi är lagkompisar. Ni är lagkompisar. Man blir snabbt och jag med varandra. Ska vi köra? Ja. Ska vi köra? Hur var det nu? Huvud, axlar, knä och tå. Superkropp. Så är det. Man blir lite barnslig också i Let's Dance. Medan ni dansar av er så ska jag meddela en nyhet av lite allvarligare arten som vi kommer återkoppla till i nyheterna så småningom. Det handlar om en bussolycka i Polen där flera barn uppges vara skadade. Där ibland svenska barn. Men vi fortsätter rapportera om det lite senare. Och avslutar den här morgonen med Niklas och Jens. Mm.